Så, jag vill lösa den här ekvationen så jag börjar med att multiplicera båda sidorna med 3 här för att få bort nämnaren. Så Då får jag den här täljaren. Så jag får 2 parentes x plus 1 plus 9 är lika med 15. Sedan så multiplicerar jag in tvåan i parentesen så blir det 2 x plus 2. Plus 9 är lika med 15. Så 2 stycken x plus 11 är lika med 15. Jag tar minus 11, minus 11. De två tar ut varandra så får jag att 2x är lika med 4. Sen tar jag delat med 2, delat med 2. Och vi får att x är lika med 2 här.